Så vi ska fortsätta idag med vår studie över första Korinthierbrevet. Vi har kommit till kapitel 2. Som ni har era biblar med får ni att slå upp till första Korinthierbrevet kapitel 2. Så ska vi läsa vers 1-5 tillsammans. Förra gången, de som var här, så gick vi igenom de två första verserna. Vers 1 och 2. Idag ska vi gå igenom 3, 4 och 5. Så låt oss läsa tillsammans första Korinthierbrevet kapitel 2, vers 1-5. Lyder så här. När jag kom till er bröder var det inte med stor vältalighet eller vishet som jag predikade Guds hemlighet för er. Jag hade nämligen bestämt mig för att inte veta av något annat hos er än Jesus Kristus och honom som korsfäst. Svag, rädd och mycket orolig kom jag till er. Mitt tal och min predikan kom inte med övertygande visdomsord utan med bevisning i ande och kraft. Er tro skulle inte bygga på människors visdom utan på Guds kraft. Amen. Så nu ska vi då igen återgå till det som är Paulus egen erfarenhet av då han kom till Korint. Hur det gick till och vilken sinnesstämning han hade, vilken erfarenhet han talar om här i kapitel 2 av första Korinthierbrevet. Vi ska sätta in det i det större sammanhanget som då är alltså att vi jämför mänsklig vishet, världslig vishet med Guds vishet. För korintierna som vi då såg på i slutet av kapitel 1 så såg vi där att för dem så var det många av dem som inte var visa. Många som inte var mäktiga, många som inte var förnema. Det var vers 26 i kapitel 1. Och för Paulus, det ord han använder om sig själv är att han inte kom med stor vältalighet och vishet som det står i vers 1. Att han kom svag, rädd och mycket orolig, vers 3. Och inte med övertygande visdomsord, vers 4. Så Paulus fortsätter samma tema, samma röda tråd som vi såg i slutet på kapitel 1. Att Gud inte utväljer det som är vist, inte det som är förnämt, inte det som är mäktigt. Och att han använder metoder som inte verkar visa, förnema och mäktiga. Åtminstone inte i världens ögon. Tvärtom så använder då Gud sig av medel som är föraktade, som är låga, som är dåraktiga, svaga. Såväl Guds utvalda som korintierna var och vi idag. Såväl som Paulus som han hade sänt. Och något som sås ner på av världen. Någonting lite lägre, någonting lite dåraktigare. Någonting som inte riktigt nådde upp till den vishetsstandard som rådde i Korint och på många håll i den grekiska världen. Så det Paulus då visar oss här i de fem första verserna av kapitel 2, vilka vi tittade på de två första förra gången, är alltså att är innehållet och metoden för trofast predikan. Vad det innebär att vara predikant av Guds ord. Vad är det innehållet i det predikan och på vilket sätt framförs den. Så vi ska inleda då med vers 3. Ta den en gång till. Svag, rädd och mycket orolig kom jag till er. Kort vers. Svag, rädd och mycket orolig. Och det som Paulus då talar om här när han säger att han var svag, han var rädd, han var mycket orolig. Är någonting som säger vilket sätt han förhöll sig till korintierna. Hans attityd till dem snarare än att han var fysiskt svag, att han var rädd så att han skakade. Vad skulle korintierna säga om honom? Det handlar alltså om hans attityd i hans predikan till korintierna. Hur han förhöll sig till dem. Att han kom till dem rädd om deras själars frälsning. Svag för att han ville visa Guds styrka. Hans predikan kom inte på det sätt som världens filosofer lät den komma på med vistal och att lyfta upp sig själv och visa hur duktiga och visa och kunniga de är. Att det i själva verket är
Guds vishet och Guds kraft som är Paulus röda tråd, hans fokus här. Det är tydligt av sammanhanget av den här versen och det som jag nyligen nämnde, att just dessa korintier var svaga och att Paulus själv var svag. Allt detta för att lyfta upp Guds kraft som är svagt för världen, men vishet för Gud. Och detta är då mycket viktigt att förstå när det kommer till predikans förmedling, som då är temat för den här dagens predikan. Så som vi förra gången såg på innehållet i predikan, det var Kristus och honom som korsfästes, så ser vi idag på förmedlingen av predikan, metoden för predikan. Så förmedlingen av Guds sanning är något som kommer genom det som för världen uppfattas som svagt, rätt, mycket oroligt, kanske kraftlöst. Guds ord uppenbaras av hans utsända tjänare, inte genom att det igen lyfter upp sig själva och visar hur kunniga, hur visa de är, hur mycket de kan, utan att det istället sätter sig själva under andra människor, sätter sig själva lägre än andra människor, gör sig till tjänare av andra människor. Den kommer på det sätt som ingenting av den här världen kan ta emot. Den kommer från en Gud som vars vishet går långt utöver världens vishet. Den är så mycket högre än världens vishet att det inte kan ta emot den. Att det är en annan kategori av vishet. Att det är en annan kategori av styrka. Någonting som igen uppfattas som dåraktigt och dumt. Vi kommer att se det vidare här i kapitel 2 om hur den här världens ande, den här världens människor inte kan ta emot visheten från Gud. De har inte förmågan att göra det, helt enkelt. Men innan vi kommer dit så ska vi nu se på de här verserna först. Så vi ser här då Paulus ställning inför korinterna, hans attityd till dem. Att han inte kom som en tyrannisk och bombastisk härskare som sa det, du ska göra så, och du ska göra så, och du ska inte göra så. Att han kom på ett sätt som förstås förkunnade tron och förkunnade sanningen med säkerhet, med visshet. Men inte för att han själv var stark, inte för att han själv var vis, utan för att han talade Guds ord. För att han förmedlade Guds sanning, Guds vishet och Guds kraft. Så då ser vi skillnaden på världslig förmedling av vishet och världsligt ledarskap och världslig förkunnelse, så kallar det, till skillnad från Guds trofast, Guds förenlig förkunnelse. Att man istället för att lyfta upp sig själv gör sig själv lägre än det som lyssnar till en. Att man tar en tjänares position, en tjänares gestalt och ger ut av sig själv snarare än kommenderar, bestämmer, är tyrannisk. Så detta är detta ord och detta evangelium om Kristus Jesus som är alla de svagas, de räddas och de mycket oroliga människornas hopp. Deras styrka, deras kraft, deras vishet. Av de många psalmer som kung David skrev ner så läser vi ofta om hur han var svag, han var rädd. Han sökte en försvarare hos Gud. Snarare att han talade om alla de militära framgångar som han hade många av. Eller de många folkslag som han nedgjorde, vilket han gjorde ofta. Det många gånger så är orden som används i dessa psalmer om Gud och som klippa, borg, min sköld, min fasta grund. Ord som talar om att Gud är den som beskyddar,
den som vakar över dessa svaga, dessa rädda, dessa mycket oroliga människor. Och att det är Gud som gör det. Och att det är Gud ensam som gör det. Att det är hans verk, att det är hans handling. Och att vi på det sättet endast är redskap i hans hand. Och det är just detta som är sann förmedling, sann predikan av Guds ord. Att vi som villiga men svaga, rädda, mycket oroliga, lerklumpar blir formade av den vise evige krukmakaren. Blir formade till kärl för hedrande ändamål, det står i Romarbrevet 9. Och att vi blir formade för att vi ska kunna förmedla och föra vidare just denna vishet, detta ord som formar andra människor till att bli kärl för hedrande ändamål. Så att det i sin tur kan föra vidare visheten och ordet som formar människor och gör dem till kärl för hedrande ändamål. Men på vilket sätt sker då denna predikan? Det ska vi se då i följande vers 4. Mitt tal och min predikan kom inte med övertygande visdomsord utan med bevisning i ande och kraft. Så här ser vi predikans sanna kraft, varifrån får den sin övertygande makt, sin övertygande kraft. Och det, Paulus delar upp det på det sättet så att första halvan är på vilket sätt det inte kommer och andra halvan är på vilket sätt det kommer. Först det negativa och sen det positiva. Och det är inte då det första halvan visdomsord eller någon övertygande presentation med kloka ord och genomtänkta argument. Inte på det sättet. Det är inte genom vår egen förmåga, vår eget sätt att forma och bilda ord och svänga dem och få människor att bli övertygade om det vi säger. Utan den kommer då med det som Paulus säger, i ande och kraft. Och i enlighet med det ord som anden uppenbarat genom det ord som vi har nedskrivet, Bibeln. Och detta stämmer då väl överens med både Paulus och Korintiernas egen erfarenhet som vi har läst om här i kapitel 1 och kapitel 2. Så att varken Paulus predikan eller Korintiernas ställning innan det blev omvända är något som tydde på att de var aktade, att de var visa, att de var kloka i den här världens ögon. Snarare så att de sågs ner på att de var samhällets lägsta skikt, samhällets avskum. Och det är just bland dessa människor som Gud utväljer sitt folk. Där har han sina utvalda redskap för att förmedla vishet, förmedla kraft, förmedla frälsning från Gud till människor. Och det här är förstås ingenting nytt, vi har sett det här i tidigare verser, kapitel 1. Men det måste betonas om och om igen för att poängen att Guds vishet inte är som världens vishet ska gå fram. Att det är en annan vishet. Att den går utöver vad den här världen uppfattar är vist. Det är en helt annan kategori. Det är någonting som igen den här världen inte kan ta emot. Det har inte förmågan till det. Det inser inte. Det kan inte förstå hur det kan vara vist. Det är korkat för dem. Det är dåraktigt. Och därför är det så sorgligt nog som predikstolen många gånger har blivit en plattform för att lyfta fram mänskliga idéer, mänskliga visdomsord. Att det har blivit en plattform för människor som vill lyfta upp sig själv och som vill göra sig själva till den som är någonting i världens ögon. Det är genom deras vishet och deras välvalda ord, deras klokhet, deras många studier som människor kan bli övertygade om det ena eller andra.
Och det vet vi att vi ser det runt omkring oss. Vi ser det i predikstolarna runt om i detta land och i andra länder. Hur den fylls av män som kommer med sina examen i taleskunskap eller i kommunikation, i många sådana ämnen som uppskattas av den här världen, vetenskap av olika slag, vad det än må vara. Vissa kommer att använda knep som att tilltala människors känslor. De är goda, men de inser hur människor funkar, de inser hur deras känslor funkar, så de vet vart de ska gå för att ta fasta på en viss känsla. Kanske sätter det en viss bakgrundsmusik för att få igång känslorna hos människor. Manipulerar dem på detta sätt. Andra kanske använder en sån metod så att de kallar fram människor till altaret. Vi har inget altare, tack och lov för det. De kallar fram människor, kom till altaret. Kom och ge ditt liv åt Jesus här vid altaret. Jag kan se din hand. Sådana manipulativa metoder. Och så finns det de framgångsteologerna som påstår sig ha den ena eller den andra insikten från Gud. Påstår sig kunna tala direkt från Gud. Ha direkt kontakt med honom. Detta är ett ord från Gud. Jag vet att någon här har den och den sjukdomen. Sådana sätt använder de. För att fånga människor. För att fånga deras uppmärksamhet. För att dra dem till sig. Inte till Kristus utan till sig själva. Men allt detta är bara en fortsättning på det som Paulus talar emot här förstås. All denna världsliga vishet. Allt detta som drar människor till det som världen kan ge. Mänsklig vishet, mänsklig kunskap, mänsklig förmåga. Människan själv blir centrum, människan själv blir Gud. Och det står då i skarp kontrast med det som Paulus förkunnar, det som alla trofasta kristna alla tider har förkunnat. Guds vishet och Guds kraft, det vill säga Kristus Jesus och honom som korsfäst. Så det ena är ett förtröstande på det mänskliga. Det andra är ett förtröstande på det gudomliga. På skaparen. Istället för det skapade. Det ena tilltalar det mänskliga köttet. Dess lockelser. Du kan bli frisk. Du kan bli fri från din sjukdom. Vill du bli rik? Vill du få alla dina saker du vill ha i ditt liv? Och det andra tilltalar det andliga. Din själs frälsning, ditt eviga liv, din ställning inför Gud. Och jag vill verkligen betona detta eftersom det är av yttersta vikt och det kommer till vår omvändelse och vår tro. Det är högst relevant för att vi ska veta vad som är sann och genuin tro, sann och genuin omvändelse. För det finns många människor som säger, jag tror, men vad tror du på? Jag är omvänd, jag har varit omvänd sedan, ja, så länge jag kommer ihåg. Hur vet du det? Vad är sann och äkta predikan och vad är inte sann och äkta predikan? Jo, jag går i kyrkan, jag lyssnar till den och den mannen eller kvinnan. Jag lyssnar på predikan varje söndag. Men kan du säga att det är sann predikan? Är det predikan från Guds ord? Eller predikar den mänsklig vishet? Predikar den honom själv? Eller andra människor? Eller predikar den goda människan? Kristus Jesus. Så vi bör ännu granska dessa ord lite närmare för att se vad Paulus vill säga här i denna, just i denna vers 4. Så ordet förtal här på grekiska är det ordet som vi har sett många gånger redan, logos, bekant ord. Det användes då bland annat i förra kapitlet, kapitel 1, vers 17 och kapitel 2 här i vers 1. Där det kopplades ihop med ordet sofia, alltså vishet. Som är alltså då den vishet som världen söker. Förkunnelsen av vishet, mänsklig vishet, världslig vishet.
Det är just detta tal som korintierna var vana med, det tal som de sökte efter, tal som tilltalade dem och människor i deras kultur. Filosofisk vishet, filosofiska argument. Men Paulus kopplar här i den här versen ihop logos med ordet keirygma, vilket alltså är predikan. Han predikar ordet. Så det är vad Paulus gör här, att han gör en skarp kontrast till det som korintierna uppfattar logos med, sofia, vishet. Här kopplar Paulus ihop det med keirygma, predikan, predikan av Guds ord. Så det betyder då att Paulus visar att förkunnelsen inte kom genom vishet, det kom inte genom övertygelse av mänsklig vishet, mänskliga argument. Istället kommer den på ett annat sätt. Att Paulus budskap också var övertygande vet vi av resultatet av hans predikan. Paulus predikan åstadkom det resultat som han och alla andra trofasta kristna genom alla tider strävar efter med sin predikan, med sin förkunnelse, det vill säga människors frälsning. Människors frälsning. Men hur kunde den göra det då? Vad var det Paulus predikan som gjorde att människor kom till frälsning just genom det han sade, men inte genom det som filosofer sade? Jo, för att Paulus predikade med bevisning i ande och kraft. Och nu är det viktigt att vara noggrann med dessa ord så man inte missförstår dem. Man lätt börjar misstolka dem som att Paulus här säger emot sig själv. Övertygelse, det är inte någonting han har talat emot. Någonting bevisning, någonting som, det låter som någonting mänskligt, någonting som vi håller på med, eller filosofer håller på med, debattörer håller på med, sådana som har mänsklig vishet. Men från sammanhang är det tydligt att Paulus mening här, att hans predikan saknade mänsklig vishet och mänskliga visdomsord. Men att det att korintierna hade kommit till tro, att de hade blivit omvända, var beviset för att hans predikan var från Gud. Det är alltså resultatet som är bevisningen för Paulus predikan. Och vad var det då som Gud hade bestämt att Paulus skulle predika? Det var det som vi såg på förra gången, vers 1 och 2. Jo, Kristus som korsfäst, det vill säga Guds kraft och Guds vishet. Det är den Guds dårskap som är visare än människor och den svaghet som är starkare än människor. Och det var då fokuset för förra predikan, innehållet i predikan. Det vill säga Kristus och honom som korsfäst. Men den här gången ska vi fokusera på någonting annat, och det är då de här orden, bevisning i ande och kraft. Det är förmedlingen av predikan. Det är uppenbart att församlingen i Korint är en helt annan situation än vad vi är idag när det kommer till hur den heliga andes gåvor manifesterades, i synnerhet de mirakulösa gåvorna, hur det fanns till och hur det var verkliga den tiden i den församlingen. Även de, alltså alla dessa mirakulösa gåvor som omtalas senare i den här boken, när vi kommer till det någon gång, så är det tungotal, det är helande, mirakulöst helande, inte ett helande som sker med mediciner eller medicinska råd. Mirakulöst helande om du lägger händerna på någon eller låter din skugga falla på någon och så blir det helande. Sådant helande förstås. Och sen profeterande i den bemärkelsen att tala ny uppenbarelse från Gud. Sådant som är mirakulöst. Inte den, det profeterande som är att tala Guds ord från Bibeln. Och även då den apostoliska gåvan var någonting som var en av de här mirakulösa andliga gåvorna som inte korintierna själva hade, men som de hade erfarenhet av genom aposteln Paulus. Att han hade varit där hos dem. Och det är ju
också en av dessa gåvor som tillsammans med de andra som jag nämnde som inte är verksamma idag längre. Men det har varit det för nästan 2000 år. Så när det kommer till församlingen i Korinth så bör noggrant då beakta just detta. Att deras uppfattning om vad orden ande och kraft kunde innebära, vad det kunde betyda. Att det är tydligt att då anden kom in i församlingen så manifesterades detta i mirakulösa handlingar, i kraftgärningar, i tecken, i sådant som vi inte ser av idag. Att de kunde tala i tungor, vissa av dem. Att vissa av dem kunde profetera, att vissa av dem kunde hela. Och att Paulus själv var en apostel. Allt sådant var för dem ett tecken på att anden hade kommit över dem. Att anden hade fallit över dem, som det står i Bibeln. Det var ett bevis, ett övernaturligt bevis. Ett tecken på att anden var verksam bland dem. Så till skillnad från oss idag då, som inte har dessa tecken, dessa krafttecken, dessa mirakulösa handlingar, så bör vi komma ihåg att för korintierna innebär det att bevisning i andlig kraft inte bara det att det hade blivit omvända, att det hade kommit till tro, utan att faktiskt anden verkade med mirakulösa handlingar bland dem. Och att det var tydligt, att det var ett yttre tecken, var någonting som var synligt och inte kunde sägas emot. Det var en form av bevisning. Så vad är då viktigt för oss att förstå? För vi har inte dessa samma manifestationer, ingen som kan tala i tungor här, eller profetera ny uppenbarelse från Gud, eller låta sin skugga falla på den som är sjuk och hela den människan. Men vi har det inre tecknen, omvändelse och tro, precis som korintierna. Så därför, på samma sätt som bevisning i ande och kraft betydde för korintierna, att det blev tydligt för dem och för alla andra att det hade kommit till tro, så bör också vår omvändelse och vår tro vara ett tydligt tecken, inte bara för oss, utan också för andra människor, att vi har kommit till tro, att vi har blivit omvända, att vi har fått del av denna samma ande som i gångna tider manifesterade sig genom både inre och yttre tecken, både tro och omvändelse och mirakulösa tecken. Men idag, då vi inte har dessa tecken, så bör vi göra så mycket större ansträngning för att göra det uppenbart för alla människor, för troende och icke-troende, att anden också har kommit över oss. För många, många problem fanns det i församlingen i Korint. Vi har bara kommit igång ännu, sitt några få av dessa. Men ett av deras problem, eller det som inte tillhörde deras problem, var att det gjorde det tydligt att det var omvänd. Att det gjorde det tydligt att det var kristen. Det fanns ingen som helst tvekan om att det var kristna. Att det hade förändrade liv, förnyade liv. Det hade en ny ande inom sig. Det hade en ny herre, nya syften, nya prioriteringar. Någonting som gav ett bevis om att Gud hade verkat i den. Så bör det också vara med oss idag. Att vi anstränger oss allt mer för att göra det tydligt för alla människor. Att vi är omvända. Att vi tror att vi har en ny ande inom oss. Att vi har ett nytt liv. Att vi har en ny herre. Ett nytt syfte. Att vi tjänar Gud med hela vår kropp, själ och ande. Att vi gör allting till hans ära. Det är ett liv som leder bort oss från våra gamla syften, våra gamla mål, våra gamla prioriteringar. Vårt liv i en kärlek till synden. Vårt liv i en
av att vi hatade rättfärdigheten, ett liv som var bortvänt från Gud, avskilt från Gud, ett liv som älskade gudlösheten till att vara ett nytt liv tillsammans med Gud, tillsammans med Guds folk. Ett liv som fullkomligen strålar av helighet, inte vår egen helighet, utan den helighet som kommer från Gud själv. Så att när de otroende ser oss, så de fullkomligen ryggar tillbaka av den helighet som strålar kring oss. Den helhet som kommer från Herren Jesus själv, som manifesteras i oss genom våra handlingar, genom våra ord, genom vårt sätt att verka i världen. En bevisning i ande och kraft innebär att vår tro och vår omvändelse syns för alla människor. Det blir ett bevis, någonting som är så tydligt att det inte går att säga emot. För om det inte är så, om vi inte lever sådana liv som strålar av Guds helighet och Guds härlighet, hur ska vi då veta att hans kraft har verkat i oss? Hur ska vi veta att det som Paulus talar om här, om bevisning i ande och kraft, är någonting som faktiskt gäller oss också? Hur kan det vara tydligt i vårt liv? Om inte dessa ord går att tillämpa på dig och på mig, hur vet vi då att det är ett bevis? Hur kan inte någon otroende komma in här och säga: jag ser inga bevis, jag ser inga förändrade liv, jag ser inga ändrade prioriteringar, jag ser ingen helighet, om inte vi gör det uppenbart? Så är ditt kristna liv en bevisning för att Gud har verkat i dig, har gett dig ett nytt hjärta, har gett dig en ny ande, har gett dig öppnade ögon för att du kan skåda Herrens ord, det som inte världen kan skåda, det som inte de har en förmåga att ta till sig, att du förstår Guds vishet, att Guds kraft verkat i dig och gjort en förändring, en transformation i dig? Eller skäms du för allt detta och döljer det så fort världen kommer och ser på dig, pratar med dig, ifrågasätter dig? Så sätter du det i din lilla låda, gömmer det någonstans där ingen kan se det. Det är inte ett bevis längre. Då är det frågan om du verkligen är omvänd. Så åhörare, gör verkligen detta till en viktig fråga. För det gäller oss alla. Det gäller precis varenda en som bekänner sig till Herren Jesus Kristus. Det finns en risk att vi bedrar oss själva. Att vi tror att vi är omvänd. Att vi tror att vi är kristna. För att vi är här bland andra kristna. Vi går till gudstjänsten. Vi är med bland dem. Vi ber. Vi sjunger lovsånger, vi läser i vår bibel. Det finns många sätt att bedra oss själva. Så gör verkligen ditt yttersta för att leva ut allt detta förändrade liv inom dig. Att leva ut denna Guds kraft och Guds vishet inom dig själv. Att förhärliga din Herre, din frälsare, med det liv du lever. För många är det människor som har levt religiösa liv hela sitt liv, haft en religiös aura kring sig. Människor har sagt: han där är religiös, han vet allting om vad den lutherska kyrkan lär eller vad pingstvännerna lär. Han kan alla dessa tecken som de håller på med, alla detta tungotal, han kan allt detta profeterande. Många människor som går in i evigheten fullt övertygade om att det är Guds barn, att det står på god fot med Gud,
Men i verkliga fall så hade aldrig någonsin kommit till insikten om sin egen synd. Och om vilken helig Gud vi tillber. Att det utåt sett är rena, vitkalkade väggar. Men inåt är det fulla av döda mäns ben. Så var säker på din tro och din omvändelse. Att den är sann, att den är genuin, att den är riktig. Att den kommer från Gud. Att den inte är ett verk av människor. Att den inte är ett verk av att du en gång hörde en vis man eller kvinna säga någonting fiffigt. Eller att du kände någonting speciellt inom dig. Jag skulle gärna fortsätta på detta, men vi har ännu en vers kvar som jag behöver hinna igenom. Så vers 5, låt oss se den innan vi slutar. Vers 5. Er tro skulle inte bygga på människors visdom utan på Guds kraft. Så här är då en sammanfattande och avslutande vers för hela detta stycke, vers 1 för 5. Och egentligen för hela det argument som börjar redan i kapitel 1 och vers 18. De då alltså var att ordet om korset, evangeliet, det är Guds vishet, det är en dårskap för dem som går förlorade. Men för oss som blir frälsta så är det Guds vishet och Guds kraft. Så vår tro bygger alltså inte på det som för världen är vist, utan på det som verkar dåraktigt, på det som verkar svagt. Men det är en Guds kraft som frälsar var och en som tror. Så Guds plan och mål är att ställa fram korset och ställa fram Kristus som en stötesten och en dårskap för världen. Men som hans kraft och hans vishet och det enda hopp för det som han har utvalt. Och han använder då dåraktiga, han använder förkastade medel, han använder en man som Paulus, som var kanske en av de största motståndarna till kristendomen. Han utväljer sådana som är från alla de lägsta skikten i världshierarkin. Alla korkade, alla svaga, alla rädda människor. Sådana har Gud glädje i och sådana utväljer han. Och han kallar dem och han ger dem tro genom predikan. En predikan som har Kristus som början, mitten och slut. Och detta är då Guds sätt att avväpna världens vishet och offentligt triumfera över den. Guds makt över människan, hans vishet över henne, en process som har pågått ända sedan syndafallet, ända sedan människan första gången syndade mot Gud. Gjorde uppror mot henne. Försökte bestiga hans tron. Sätta sig själv som Gud. Han har alltid och kommer alltid att, till världens ände att visa sin makt över människan. På just detta sätt. Med just denna metod. Med detta kors. Med denna Kristus. Triumfera över världen. Med någonting som igen verkar dåraktigt och svagt för världen. Just på detta sätt triumferar han över den. Så låt oss då avsluta detta stycke med att konstatera här att er tro inte skulle bygga på människors visdom utan på Guds kraft. Och det visar då med all tydlighet att tro aldrig är ett resultat av mänskliga förnuftsresonemang. Aldrig ett resultat av mänsklig förmåga. Utan enbart ett resultat av Guds kraft. Det är med andra ord en suverän handling av Gud. Det finns ingenting i människan, varken i den som predikar eller i den som tror, som inverkar på detta. Utan det är en gudomlig handling från början till slut. Gud utväljer sina heliga. Gud kallar dem som han har utvalt för att predika och förkunna och lägger orden i deras mun. Gud sänder ut detta evangelium över hela världen. Gud har sänt sin son till världen. Och Gud kallar alla sina heliga till att komma och höra detta ord.
Så allt detta är tecken, bevis för Guds vishet och Guds kraft som verkar här i världen just nu, i denna tid och i alla tider. Så därför är det så ofattbart och så oförenligt med det evangelium som står här i Bibeln. Det evangelium som har förkunnats sedan tidernas begynnelse, och i synnerhet sedan korset. Att människan har en del i frälsningen. Att människan är med och påverkar och bidrar och ger någonting till frälsningen. Det enda människan bidrar med är sin synd, som gör frälsningen nödvändig. Ingenting annat, ingenting gott, ingen tro, ingenting av det vi gör är med i denna gudomliga handling. Och det är uppenbart att när vi ser på sammanhanget som handlar om att Gud visar sin makt och sin vishet över människor, skulle just denna handling vara beroende av människor. Det går emot hela poängen med Paulus resonemang här. Att Gud, Guds vishet och Guds makt är beroende av människan som han försöker tillrättavisa. Det är att vända upp och ner på hela argumentet och börja med någonting som sätter hela poängen ur kraft. Nej, evangeliet om Kristus, om korset, är Guds kraft och Guds vishet. Det är hans kraft och hans vishet alena. Det är ingen mänsklig vishet och kraft involverad i detta. Endast Gud är människans vishet och kraft. Gud finner glädje i att använda rädda, svaga, mycket oroliga människor som Paulus. Och som oss som predikar ännu i denna dag. Till att uppenbara sin makt. Sin vishet. Men det betyder då inte att resultatet av denna handling, av denna förkunnelse, är någonting som förkunnaren kan ta till sig äran för. Som att det var beroende på honom att en människa kom till tro. Att en människa blev omvänd. Och inte heller kan den som tror och den som omvänt till sig äran och säga att det var för att han eller hon lät Jesus komma in i deras hjärta. Eller accepterade Jesus. Nej, allt detta igen. Att svänga upp och ner på hela poängen. Att sätta människan och människans tro, eller vad den kan vara, människans förmåga som det avgörande, och Guds kraft och Guds vishet bara som några medel för att uppnå detta. Guds vishet och Guds kraft i Kristus Jesus och honom som korsfäst är det evangelium som kommer av Gud. Så det är för mig åtminstone väldigt talande att Gud inte sände en ängel, dessa heliga varelser som Gud har skapat, syndfria, just de heliga änglarna. Att han inte sände en profet, en mänsklig skapad varelse, en sådan profet, eller någon annan mänsklig varelse för att utföra denna handling, denna frälsningshandling. Att dö på korset, att ta hela världens synd på sig. Att det bara fanns en enda kandidat som var kapabel att göra detta, som var värdig att göra detta. Att det var Jesus Kristus som är Gud själv. Guds evangelium är förblir ett budskap och en handling som från början till slut är av Gud. Det kan utföras endast av Gud. Så att ingenting skapat, inte de heliga änglarna, inte ens människan i sin syndfria ställning, ingenting sådant kan ta på sig denna uppgift. Ingen sådan varelse kan bära hela detta Guds ansvar, dricka hela Guds vredes bägare, utstå hans
utstår straffet för alla de heliga och försonar dem med Gud. Ingen sådan varelse existerar. Endast gudamänniskan är den som kan utföra detta. Vi läser i Gamla testamentet många gånger om Guds straffdomar, om Guds makt över folken och över hela länder, och han sänder olika plågor och ibland också utrotar hela folk för deras många synder. Vi läser om hur han sände en ängel som nedgjorde 185 000 av den assyriske kungens här på en enda natt. Då de planerade att belägra och inta Jerusalem på kung Hiskias tid. Han begravde städerna Sodom och Gomorra under ett regn av svavel och eld. Och han sände stora och många plågor över Egypten på Mose tid. Till slut så lät han hela den egyptiska hären dränkas i Röda havet. Och alla dessa är förstås kraftgärningar och tecken på Gud, från Gud. Att han dömer människor. Att han visar sin makt mot den värld som har gjort uppror mot honom. Men det är inte Guds främsta medel för att triumfera och visa sin makt över världen. Det är Kristus, Jesus och honom som korsfäst. Budskapet om korset som är Guds främsta sätt att döma världen. Det budskap som det ser som dåraktigt, som det inte kan ta emot, som det inte har förmågan att ta till sig, acceptera, förstå. Just detta är Guds ultimata dom över hela den upproriska mänskligheten. Det är denna Kristus som en dag ska återvända i härlighet och hålla dom över hela världen. Han ska skilja fåren från getterna och sända alla de ogudaktiga till den eviga plågan i eldsjön. Och Jesus säger i Johannes 3:18 att den som inte tror på honom redan är dömd. Redan är dömd. Det är en faktisk dom. Den är redan uttalad. Den är redan verklig. Den kan förkunnas offentligt. Domen består nämligen i att det inte tar emot honom som Gud har sänt. Det att det inte tar emot detta budskap om korset som Gud låtit uppenbara genom sina tjänare, genom sina förkunnare, genom sitt ord. Det avskyr det. Det förkastar det. Det ser det som någonting svagt, någonting korkat, någonting dåraktigt. Hur kan du tro på det? Och detta är deras dom. Detta är deras dom. Det går ut i det lägsta och det svagaste, till syndarna, till hororna, till publikanerna, hos dem som där ingen vishet bör finnas, ingen kraft finns. Där verkar Gud, men inte hos dem som är visa, det som är upplysta, som är ett ord som vissa människor gillar att använda idag. Inte hos det som är moraliska, vad det nu än har för moral. Inte det som är sinnade, det som har makt och erkännande för sin ställning. Det som säger, vi finns till, vi är något, men Gud säger, ni ska bli till intet gjort. Detta är Guds dom över en upprorisk värld. Detta är Guds vishet och hans kraft. Detta är det som går långt ut över människans vishet och människans kraft. Det är Kristus. Det är hans kors. Det är budskapet om honom. Det är evangeliet om honom. Förkunnat genom en svag och korkad förkunnelse. Svaga och korkade, dåraktiga män och kvinnor. Tilltalar svaga och dåraktiga och låga män och kvinnor överallt i världen. Detta är Guds makt över världen. Så därför tar jag nu då tillfället i akt. Vill fråga dig denna stund
om du har tagit emot detta budskap, om din kristna tro är ett resultat av mänsklig vishet och mänskliga visdomsord, eller om det är ett resultat av Guds kraft, Guds vishet, som inte är den här världens vishet. Är du kristen för att du en gång gick upp längs gången till altaret, la ner ditt liv för Jesus, accepterade in honom i ditt hjärta? Eller är du kristen för att du har förstått vad evangeliet är? Att Gud har gjort det uppenbart inom dig. Att Gud har visat dig dina synder. Att Gud har visat dig en frälsare. Att du har fått dina ögon öppnade. Är din kristna tro ett resultat av att du en gång hörde kloka ord, förnuftiga argument? Eller är det att du hörde ett dåraktigt budskap bli förkunnat från Guds ord och det stack dig i hjärtat? Är din kristna tro ett resultat av den tradition? Det har alltid varit så. Alla i din familj är kristna. Du har varit kristen sedan du var en baby. Eller är det ett resultat av att Gud kom in och krossade alla dessa traditioner och visade hur ogudaktiga det är, hur gudlösa det är, hur det leder bort från Gud och från vad Bibeln lär? Och visade att endast här i hans ord finns sanningen och frälsningen från dina synder. Så är din övertygelse grundad på vad Bibeln säger om dig själv och om Gud, eller på vad du tror att Bibeln säger om dig själv och Gud? Är din tro fast förankrad i allt detta? Vad Bibeln säger om synd, om människans totala fördärv, oförmåga att komma till Gud, att vara rättfärdig inför honom, om en frälsare som blev människa som oss, som är Gud, som Fadern och den helige Ande, som förde fram en försoning till evig tid, som förde fram en rättfärdighet som inte är av den här världen utan som kommer från det gudomliga. En rättfärdighet som inte finns inom oss själva utan som finns hos Gud. En rättfärdighet som gör att du blir frikänd inför Gud. Eller är den förankrad i känslor, bakgrundsmusik? Hur genuina den må vara. Filosofiska argument, hur vettiga det än må verka och förefalla. Och mänsklig tradition, hur viktig den än må verka. Om din övertygelse, din omvändelse inte är baserad på Guds kraft, på Guds ord, på Kristus och honom som korsfäst, så säger jag dig denna dag att den är värdelös, den är kraftlös, den är fullständigt onödig. Den kan inte göra någonting, den kan inte frälsa dig, den kan inte ställa dig till rätta inför Gud. Den kan inte ge dig evigt liv. Den är som Paulus säger i Filipperbrevet. Den är skräp. Den är skräp. Den måste kastas bort. Den måste ersättas av Guds kraft. Av Guds vishet. Detta är din enda säkra grund. Kristus Jesus. Och honom som korsfäst. Detta budskap om honom, Guda människan, är det enda som kan frälsa dig. Din förtröstan måste bygga på detta och inte människors vishet. Och för er då som inte tror, så har jag ett ord till er också.
Du springer efter den här världen och vad den här världen har att ge. Allt det som verkar så attraktivt, så glamoröst, så lockande. Som någonting som du vill ha, som någonting som tilltalar ditt kött och dina känslor och vad det än kan vara. Det tilltalar dig, du kan bli vis, du kan bli klok, du kan få en ställning, du kan bli någonting. Allt detta verkar så attraktivt i dina ögon. Men Gud har sagt att det ska förgå. Ingenting av det är evigt. Allt är förgängligt. Så vänd om nu, medan du nu har chansen. Medan det nu finns en tid för dig att komma till tro. Du har nog fått höra Guds ord bli uppenbarat. Du har fått höra evangeliet. Det har blivit förkunnat för dig. Hur mycket större gåva kräver du? Hur mycket mera kräver du att Gud ska göra för dig? Vad mera finns det som du kan kräva av honom? Vad är din ursäkt? Vad kommer du att säga på domens dag när du tvingas stå inför Gud? Att du inte förstod. Att du var blind. Ja, det var du. Men det var på grund av din synd. För att du älskade synden. För att du älskade världen. Så vänd om nu. Vänd om till Kristus Jesus. Vänd om till honom som är världens frälsare. Vänd om till honom som har tagit hela Guds vrede. Han straffar dina synders skull. Vänd om till honom. Vänd om till frälsaren. Redan i denna dag kan du få frid. Redan i denna dag kan du finna förlåtelse. Du kan få evigt liv. Rättfärdiggörelse inför Gud. Så vänd om. Vänd om, jag ber dig, vänd om till Gud. Vänd om från denna världen som går mot sin undergång. Bli inte en del av det som är Guds dom över världen. Utan bli en del av det som är Guds nåd till världen. Det är mina ord till dig denna söndag. Ta väl vara på dem, låt oss be. Fader, vi har fått dina ord uppenbarade för oss. Du har tilltalat oss med allvarsamma ord denna söndag. Du har påmint oss om hur vi bör göra vår frälsning och omvändelse uppenbar. Du har påpekat för oss att vi inte bör vända oss till det mänskliga, inte till världen, inte hur vis den må verka. Fader, hjälp oss att alltid och enbart förtrösta på dig. Att förtrösta på det som kommer från dig. Att förtrösta på ditt uppenbarade ord. Att förtrösta på vår Herre Jesus. Att förtrösta på dig, Fader. Åh, hjälp oss. Låt oss bli formade och bli allt mer lik din son, vår Herre Jesus Kristus. Må vi leva liv som reflekterar den helighet som du har, Fader. Må vi bli som ljus i världen. Ja, Fader, vi ber. Gör ditt förvandlande verk i oss. Fortsätt det. Fullför det, Fader. För detta är ditt löfte. Och Fader, jag ber för dem som inte tror. Jag ber att du frälser dem. Fader, jag ber att du frälser alla dem som Kristus Jesus har dött för. För dem som han har utgjutit sitt blod för. Ja, Fader. Om den och den människan här idag, sätt din ande i dem. Övertyga dem om deras egen synd. Låt dem se det. Må de bli stuckna i hjärta. Må de inte få frid, Fader, förrän de kommer till frälsaren. Åh, Herre, gör ditt suveräna verk. Både här och nu i alla tider. Ända tills vår Herre Jesus Kristus återvänder. Fader, fräls. Åh, Herre, vi lyfter upp dessa ting till dig. Vi gör det. Full förtröstan om att vi kan komma till dig som dina barn. Endast på grund av det som vår Herre Jesus Kristus har gjort. Och i hans namn ber vi. Amen.